Vi matrebeller tycker att alla ska kunna äta och dricka gott. Och därför sätter vi rebelliskt låga priser på fantastiska produkter. Denna vecka kan du bland annat köpa Rynkeby juice 1,75 liter för 10 kronor, Ärman drickyoghurt 5 kronor och tacoprodukter från Santa Maria för 10 kronor styck. Veckans rebellvaror hittar du bland annat hos Matdags Hökarängen, Matboden Ektorp och Pulsen Flemingsberg. Hitta fler erbjudanden och din närmaste butik på matrebellerna.se.